Liebe Zuschauer, zu Guck unserem fehler heutigen hjertet velkommen til dagens Medienkommentar über den 10. Årsdag auf EUs Östutvidgning. Mit Zypern, Estland, Lettland, Litauen, Malta, Polen, Slowakien, Slowenien, Tschechien und Ungarn, som anslöt sig den 1. Mai 2004, tillkom 10 fullvärdige EU-medlemmar. Parallellt till det ekonomiska förbundet expanderar sig också det militärska förbundet med NATO steg för steg med Östeuropa. Bara få år innan hade västländerna gentemot Ryssland i gengäld till Tysklands återförening lovat att NATO inte kommer att utvidga sig mot öster. 1999 bröts redan detta löfte genom biträdet av Polen, Tjeckien och Ungern. Som på en schackbräde flyttade NATO sig steg för steg fram mot öster tills de slutligen med upptagande av vidare 7 länder nådde fram till den ryska gränsen. Men än hade NATOs östutvidgning inte blivit stillats. 2008 fordrade US-presidenten Bush vid NATO-toppmötet Bukarest engagerat. Mitt lands färdplan är NATO måste uppta Georgien och Ukraina. Kastar inte NATOs systematiska planerade östutvidgning ett fullständigt nytt ljus på den aktuella situationen i Ukraina? Efter det att Ukraina avslog associeringsavtalet med EU i november och återigen avkastade ett närmare åt västen, kom det då till demonstrationer och oroligheter som bevisligen blev styrda och finansierade av västländerna. Det visar att detta är och var ett vidare steg av USAs angivna färdplan. För genom störtandet av den demokratiskt valda presidenten Janukovych och insättandet av en pro-västlig kuppregering blev möjligheterna skapade att slut också kunna gå militärt mot Ryssland genom att öppna dörren i Ukraina. Förutsättningar för detta blev skapade på olika nivåer. För det första, rapporteringarna av västländska medier över Ukraina-krisen har sedan slutet av det kalla kriget motvilligt låtit flamma upp Ryssland som hotbild och framställa den ryska presidenten Putin som en maktgalen despot. För det andra, obemärkt av allmänheten blev i januari 2014 moderna amerikanska stridsvagnar förflyttade till Tyskland. Också den brittiska regeringen planerade att flytta sina stridsvagnar till Tyskland. Varför? För det tredje, den österrike EU-parlamentsledamoten Ewald Stadler ger här ett rimligt svar. I Amerika finns det avgörande kretsar som vill föra ett krig med Ryssland. De vill ha kriget nu och inte först om 15 år. Han bevisar genom filmdokument att hundratals stridsvagnar vars härkomst är oigenkännliggjorda just nu blir transporterade österut genom Österrike. Kära tittare, dessa fakta kastar upp allvarliga frågor angående NATOs verkliga mål. Har NATO fått täckmantel att vara ett försvarsförbund för att dölja de verkliga expansionsavsikterna? Har NATOs östutvidgning bara syftet att skapa en grund för ett krig mot Ryssland och så bana vägen för dem som vill skapa den nya världsordningen? Vi är tacksamma för spridandet av denna av medierna undertryckta motpåstående så att dessa krigsuppviglande avsikter kom upp i dagen. Vi tackar för er uppmärksamhet och önskar er en trevlig kväll.